heter Lisbeth Söderling och är elektroingenjör från Chalmers. Har arbetat mest med stora kraftsystem, högspänd likström, jobbat i många delar av världen. Nu är jag projektledare på en del av ett företag i Ludvika som heter High Voltage Valley. Det här projektet handlar om att hantera ett svårt elavbrott, stort elavbrott. Scenariot som kommunen har satt upp är att hela Mellansverige blir svart under en 3 veckors period. Inte helt olikt det vi såg i nedsläckt land. En analys av det här gjordes redan för 12 år sedan i Ludvika där man tittar på vilka konsekvenser får det här för liv, hälsa, miljö, samhällsfunktioner överhuvudtaget. Och så tog man fram ett antal rekommendationer där en av rekommendationerna var att man skulle kunna klara sig lokalt med de energikällor som finns lokalt. Och då handlar det om vattenkraft som finns mitt i Ludvika. Och sedan dess har det också installerats vindkraftverk och kommunen har satsat mycket på solel i Ludvika. Så vi har tittat på vad har vi, vad kan vi göra, hur gör vi det här? Och sett då att det vi behöver ha är ett energilager som momentant kan rädda oss. Det är batterier, det är befintlig teknik som finns på marknaden redan. Men vi tänker hur använder vi det här smart i ett system? Och då har vi satt upp kriterier vad det är som är allra mest prioriterat i en sån här situation. Jo, det är information ut till alla boende i området. Det är räddningstjänst och det är kommunikation. Och då finns det ett informationsteknikcenter och det finns en räddningstjänststation och det finns stadshuset alldeles centralt. I det klustret planerar vi då installera ett batterilager, ett energilager som ska hjälpa oss överleva det mest akuta under timmar och dessutom dra igång det lokala vattenkraftverket. Det bidrar i allra högsta grad till framtidens elsystem för att det här är ett exempel på hur man kan göra och vi kommer också att se till att det finns möjligheter att vidareutveckla det här systemet. Andra kommuner är redan intresserade. Det finns andra vattenkraftverk i samma flöde som man kan tänka sig att koppla in mer och mer. Så det är ett koncept. Dels så gör vi stabilitetsstudier nu, kontrollerar att allting är rätt tänkt och rätt dimensionerat. Dels kommer vi att göra prov och sen kommer vi göra en investering helt enkelt. Vi kommer att handla upp batterier och växelriktare och styrsystem. Energimyndigheten finansierar 44% av det, annat kommer från andra finansiärer.